Axel, sköter du det här? Sköta vadå? Chatten, för du är du moderator? Ja, jag kan kolla. Men bra. Jag kan bara kolla på en live samtidigt. Vadå kolla på en live samtidigt? Lukas har ju en live i han också tydligen. Ja, men det där är Ica Basic live. Men jävla tomt i vlogg och så har du Jan Fridin. Axel, det där är... Nej, det ska vi inte ta nu. Axel, hör man ens oss? Jag vet inte, jag har inte ljud på i min. Men du får muta micken och... För... Ja, man hör oss. Axel, du får... Ja. Ja, men Dumpy och Liam skriver hej och tjena. Ja. Eller hello mer. Bra. Ja. Det är bra. Ja, ja. Ja, jag ska väl fortsätta då. Axel, som sagt, håll koll på liven. Åh, jävlar, det är sex som tittar. Det går fort där, Axel. Ja. Liksom, när var det senast jag hade en livestream? Du vet inte, du tog ju bort de livestreamen som vi hade sen. Ja, men det här, jag har väl inte haft en livestream på typ så här över ett år. Du vet jag inte. Det vet jag inte. Axel, hör man ens dig? För i så jag fall, tror alltså, det. För i så fall är det som att Isak sitter och pratar med ett fucking spöke. Jag hörde mig själv. Du gjorde det? Mm. Ja, bra. Ludvig, hör man dig? Ja. Yeah. Då du försöker fixa. Ska vi se här. Mm. Han är ju på din läsning. Han är med på Isaks också. LH-skip skriver hej. Tja. Hej. Jag tänkte åka lite SL-bussa. Den som har igång ljudet i bakgrunden kan ju stänga av det. Alltså, kan... Ni får gärna skriva någonting i liven. How are you, skriver Tumpi. Ja, men det är bra. It's good. It's good. I am good. Yeah. Hur säger man det på finska? Det vet jag inte. Lisa, kan inte du se chatten, eller? Nej. Ja, det kommer ju upp så här hur många som tittar liksom, eller när det ploppar upp en ny kommentar på PlayStation, ser du väl? Eller? Nej, det är inte för sig. Men jag får kolla bara chatten. Jaha, ja men ja. Bra. Har det kommit någon ny kommentar? Ja, Ludvig skrev huvud. Huvud. Men det vet du nog inte vem det är, tror jag inte. Nu är det 10 som tittar här, Axel. Nu är vi fan snart nära 100 som tittar. International. Ja, men snart är det nästan 100 som tittar. 9 tiondelar kvar så är det där liksom. Det är fan inte mycket. Det är 10%. Alltså, Axel, det här går bra. Så som sagt... Men Axel, du måste ju vara lite aktiv i chatten. Du får ju typ skriva typ så här liksom, vad vill ni liksom att jag ska göra mer än att bygga Cinderella? Då får du säga det. Du hörs väl ändå. Ja, men men det kanske kom, alltså jag sa ju typ för någon minut sen, vad vill ni att jag ska göra liksom? Ja, vad vill ni säga? Ja, och då liksom så här, och nu kanske jag har kommit till nya, eller så kanske lämna någon som kom till en ny, eller så kanske det var någon som inte lyssnade. Alltså du får vara lite sånt. Kan inte du typ lägga en kommentar och typ fästa den? Kan kolla. Jag kör ju andra spel jag också. Ja men, Axel. Du har ett ansvar. Axel, du har ett ansvar. Jag har många ansvar just nu. Nej, jag orkar inte hålla på att skriva. Inte på mobilen eller vad. Nej.
Ni får kommentera om vi ska skaffa en ny så här moderator och vem som är kandidat. För den jag har nu verkar vara väldigt... Jag blev moderator. För den som jag har nu verkar vara väldigt lat. Nu blir det bråk. Nej, det tycker jag inte. Eller Chips, vill du vara moderator? Ja. Kan du joina partyt? Så kan du få bli moderator. Eller? Ja. Åh, herregud. Ja. Axel stängde precis av sitt ljud. Alltså jag menar Axel, inte min kroppsdel, utan Axel. Han heter Axel, jag sitter och spelar med. För er som trodde att jag snackade med mig själv liksom, eller pratade med mig själv. Alltså jag snackade med en person. Nu sitter han och argumenterar här mot mig. Ja, men Axel, sluta bjäppa och... Jag sa, du får ju vara lite aktiv. Jag sa, och jag citerade, men jag sa liksom så här, jag har en livestream. Axel bara, åh vad nice, får komma in på världen. Och jag bara, men du får sköta chatten. Och bara, åh. Vadå två live samtidigt? Ja, men det där är bara bullshit. Ja, men då får vi kicka Lukas. That's it. Jag sa ju, det här ska ju vara lite OG. Och just det, för er som undrar, Lukas är också någon snubbe som vi hittade på gatan. Det skojar. Han är bra på labyrint och sånt där. Vad sitter du och skrattar åt? Det är okej att skratta. Nej, det händer fan ingenting. Jag tänkte såhär, nu ska vi gå tillbaka till lite såhär old school och lite såhär. Ja, det är Axel som inte vågar säga något. Ja, men Ludvig, hör man ens Ludvig? Annars är det som att jag pratar med mig själv. Ja. Ja, men Axel, slut. Åh, herregud, Axel ska leka international och gå liksom så här, jobba som att det är ett FBI högkvarter liksom, där allt ska göras via dator. Har en mobil för en anledning. Åh, herregud. Nej, Ludvig, vad är det som håller på att hända? Kan du... Bråk? Ja, vad blir bråk? Nej, vi argumenterar faktiskt. Men hallå, chatten. Ni som tittar, ni som vill ödsla er tid på detta. Kan ni skriva något liksom som man kan få igång ett samtalsämne? Och skriv gärna på finska, för då kan Axel Isak översätta. Isak. Ja. Lukas undrar varför de mutat honom. Ja, för att han får massa härliga skrattanfall. Terrorline 34 skriver hej. Ja, hi again. And welcome back to another livestream. Nej, men vad har hänt senast vi hade en livestream? Ja, jag har börjat på gymnasiet. Jag går andra året på gymnasiet. Axel, vad är du? Men sen Axel... sist du hade live, gick väl på gymnasiet? Nej, du. Det gjorde vi inte alls det. Eller gjorde vi det? Det är så länge sedan, tror jag inte då. Joho. Nej. Joho, det var ju typ i januari 2021 senast jag hade en livestream. Alltså Axel, säg något.
Eller hör man dig nu eller har du stängt ja, av? Ja, det gör man. Jag ja, sa men, ju nyss det. Ja, men du får ju vara lite mer tydlig. Du säger ena sekunden, ringer om micken. Och den andra sekunden bara, sitter på micken. Alltså, Axel, jag är ju jag har sagt det en gång. Oh, ja. Ja, men Axel, vad händer? Jag fick stötta igång datorn. Ja, nu håller min moderator på här och fixar. De hör mig fortfarande, du vet det. Ja, men du är så tyst. Men vad finns det att säga? Ja, men jag vet. Jag tänker jag kan... Nej. Jo. Ludvig vet när Ludvig vet vad som händer. Ja. Jag tänker inte bråka, men det får du göra själv om du vill. Mm. Nej, men så här va. Isak, kan han muta Lukas? Nej, men då kommer hela liven att förstöras. Nej. Fast det bästa med de gamla livesen, eller när vi körde livestream förut, det var när man sa, jag tror jag ska stänga av. Ja, det skedde ingen bråk i alla fall. Skedde det någon bråk? Ja. Det där är Rosella. En misslyckad. Wow. Sådär. Chipchen och skriver båt. Ja, men det där är Tios klassiska kommentar. Båt. Och den är bra. För man kan liksom tolka den på Tim X-Time skriver tjena Isak, glad gubbe. Vem är det nu igen? Det vet jag inte. Länge sedan du var live skriven. Ja, exakt. Han har rätt. Det var fan länge sedan. X-Time, du har rätt i. Den liven du har upp eller har senast som upplagd på YouTube, det är väl inte den senaste? Jo, det är det där. Är det det? Ja. Vad skrivs det nu då? Real 90 Sweden, det var fan länge så här. Det var det fan. Alltså jag har blivit jättedålig på att ladda upp massa videos på YouTube, jag vet. Alltså jag vet inte fan varför. Men ni får följa mig på TikTok, där lägger jag typ videos dagligen. Då handlar ju alla om Amorella, men hon är ju sålt som ni kanske vet i det här laget. Exakt, det är bara massa sorgliga videos på Amorella som har blivit såld. Ja, Lukas. Och det är liksom, ja. Men som sagt, ni får följa mig på TikTok. Jag heter samma sak där som jag heter på Instagram, Snap. Nej, Snap heter inte finns. Ja, vad? Lukas vill att du unmutar. Men jag kan inte det, för då kommer det bli så här svart på ena sidan av skärmen. Och det orkar inte jag. Och han skrattar som en fucking gås. Real 90 Sweden skriver, har sett dina TikTok-video. Ja, eller hur? Det, alltså efter jag slut... det låter så... äckligt när jag typ säger så efter att jag slutade med YouTube och slutade lägga upp. Alltså det låter så äckligt att säga det, förlåt. Och Tim X Time skriver, jag har varit en följare ett bra tag. Vem skrev vad? Tim X Time heter. Ja, inte men vad skrev han? Nej, men att han har varit en följare ett bra tag. Ja, det är en riktigt trogen supporter. Men jag känner inte igen namnet. Nej, inte jag heller. Men det kanske jag har bytt namn eller något, jag vet inte. Ja, kanske det. Det var som sagt, det var väldigt länge sedan det hände någonting. Men... Vem är det som tittar på live? Ja, men det är Lukas. Ja. Har vi något mer, Axel? Har vi lite mer kommentarer? Stampen 07 skriver, jag är med under live men han har stängt av mitt ljud av ingen anledning. Jo, det jag sa ju nyss är att han skrattar som en fucking fiskmås eller vad var det jag sa. Och LHR skriver stackars. Ja, alltså det är synd om Stampen 07. Vi kan ge Stampen 07 en shoutout här. Han lägger upp massa labyrint TikToks-videos. Massa Daidalos. Och för er som tittar på det när ni var små. Stampen Norsk skriver, skrattar inte ens. Och LHC skriver, de flesta är bryggkåt. Va? Vad är bryggkåt? Utveckla. Alltså du kan ju prata och utveckla också. Alltså
Ludvig, vem, eller Hoshi, vem är bryggkåt? Oliver. Axel, vem är bryggkåt? Oliver, säger jag. Är Oliver bryggkåt? Ja, men det där får vi lägga på remiss. Lukas, stängde du av din då? Alltså, vad finns det för mer skoj att berätta om? Ja, att fan, i höst så ska 07 söka till gymnasiet. Theodor skriver, kan vi få in Williamson, man tror. Vadå sa han? Vad var då för något? Att vi kan få in, om vi kan få in Williamson. Alltså att Alexander Williamson. Ja. Ja, men jag skrev, ja just det, på tal om Alexander Williamson, ja, och på tal om Minecraft och på tal om Rising. Jo, jag skrev faktiskt den för ett, fan vad det är, det kanske var 2021. Ja, men då skrev jag faktiskt den på Instagram bara, tja, jag ska ha en livestream här med några och vi ska låtsas ha en fake kryssning i Minecraft på en båt som vi har byggt av Amorella. Och han bara, ja, ah, men kan du vara med, du får vara med liksom. Och han, då svarar han bara, ah, hej, jag har redan bokat kryssningar med Amorella och ja, ah, jag ska åka i, fan det var ju, skrev han typ i våras, han bara, eller den våren då, han bara, ah, jag ska åka i sommar. Och så då bara, nej, jag bara, nej, alltså på Playstations tv-spel. Han bara, nej, jag har inte Minecraft, jag har inte Playstation. Jag bara, okej. Tim Extime skrev, kom ihåg för någon vecka sedan typ jag skulle gissa vilket fartyg det var på Discord som du skrev, Isak. Ja, ah, just det, det finns ju min Discord. Har du länken till den eller kan man ska skicka den i chatten? Nej, men skicka den i chatten! Bra. Jag ska bara fixa igång det. Ja, han är ett riktigt jävla stolpskott. Fast Williamson är ändå kung. Han har liksom, han slog ju världsrekord, eller han var med och slog världsrekord. Världsrekord, ja. Nu har jag chatten på... Okej, okay, men Axel håller på att fixa lite. Det är nice. Ja, det är så nice att det bara kommer bli nice. Hej då, nice. Kommer han komma in? Alexander, han, om han kommer in då blir det ju bara coolt. Och nice-mannen. Ja, men nice-mannen vet vi ju att han får komma in. Lägg permaban om man röker. Jaha. Isak, har vi rökförbud här? Alltså, ja, såklart. Om man röker så kommer jag blåsa i min visselpipa. Och tomteluva på hugget också. Exakt, tomteluva, och så kommer jag skrika, vad är det för ditt röker? Men det är sånt som är det. Där är vi. Nu kommer länken här. Ja, nu ska Axel skicka länk till min Discord. Alltså, joina den på egen risk. För det är massa, alla som är där inne, det är fan oklart vad som skickas. Sen är vi kanske, vi som är moderator eller så här admins i den där jävla, i den där servern, kanske inte jättebra på ge, vad ska man säga, rätta oss efter reglerna som vi har. Och sen så när vi väl typ känner oss för att, om någon har gjort något dåligt och vi ger den en form av varning, då blir det kaos, för då blir alla sura. Väldans liv. Då blir alla sura. Och sen så gäller det att man är väldigt tydlig. Det är väldigt tydligt med vad man skickar. Och om man väl skickar något flex, så gäller det att det ska vara flex. För annars kan det bli att det blir så här ett mesigt flex liksom. Oskar skriver, bygger ni Cinderella? Ja, det gör vi. Och just det, för det är kanske som lite så här, vad ska man säga? OGS. Ni kanske märker att det är en helt annan värld. Ja, jag ber om ursäkt ifall ni hörde något suckande där, men det är våran kära vän Mr. Sundsvall. Mm. Han bor i Timrå. Nej, men han bor faktiskt i Sundsvall, tror jag. Det är ju fan oklart. Det är jättemycket som är oklart nu för tiden, ska ni bara veta.
liksom Viking Line är jätteoklart. De liksom ena dagen så säger de att de ska sälja en båt och andra dagen så är båten såld och tredje dagen, ja, då är båten nere i Medelhavet. Man bara jaha. Och Tallink Silja, de hyr ut massa båtar till som flyktingförläggningar. Tim X Time ska, vad händer med andra världen? Ja, bra. Kul att du frågar. Nej, men anledningen till att den, alltså den världen, den har blivit K-märkt. Alltså jag bygger, vi bygger, eller vi. Jag är typ aldrig inne på den världen och mer. Vi bygger in en annan skala på den här. Den här världen heter ISPS. Och ja, ISPS, det är faktiskt en väldigt viktig sak när det kommer inom när det kommer till sjöfart och annan säkerhet överlag. Och vi kan ju passa på, om ni vill gå på en utbildning som ni tycker, alltså efter grundskolan och tänker så här, vad ska jag jobba med? Jag vill jobba till sjöss. Ja, då ska ni söka till Sjömansskolan Stockholm. För då kan ni få komma dit och så kommer jag gå där förmodligen om ni är 07 år. Så kan ni få autografer och ta bilder. Det är väl skämt åsido. Det är faktiskt en jävligt bra skola. Mhm. Och om den inte, om ni inte bor i Stockholm och kanske bor i kanske, vad ska man säga, Småland, så kan ni ju söka till Kalmar och kan ha Solsund. Mega Victoria tror jag. Vadå Mega Victoria? Nu måste du läsa. Lukas fråga vad Amorella heter i Italien. Jaha, ja men den heter tyvärr Mega Victoria. Fast för mig kommer den alltid att heta Amorella. Tim Ekstermske funderat på att gå på sjömansskolan. Det är bra. Det där är en bra fundering. Eller en bra fundering. En bra tanke. En bra idé som du har. Då, okej, okay, nu ska vi, nu får vi akta oss här så inte dumpen kommer. Men hur gammal är du? Liksom, är du, ska du söka till gymnasiet nu i höst eller liksom? Tim Extensky, min dröm är att jobba på min barndomsbåt och det är Galaxy. Ja, men det, jag tror Galaxy en vacker dag kommer 15, komma tillbaka. Är han 15? Ja, det är väl 07. Är du 07? I så fall söker du till gymnasiet nu i höst. Eller ja, du börjar gymnasiet nu i höst. Du söker väl nu i vår. Nej, ska jag 08. 08, okej. Okay. Ja, men oavsett, gå på sjömansskolan. Vi har ett vackert, ståtligt skolfartyg. Det är Polfors. Den har en jättebra och fin historia. Ja, annars så tycker jag man ska söka sjöfart överhuvudtaget, oavsett vilken skola det är. Ja, ja, ja. Det behövs. Om det är i Finland, om det är i Italien, om det är i Spanien, om det är i Norge, om det är i Danmark. Har sett dem på Facebook. Ja, men det där är bra. Och se lite så här. Alltså, har han sett Sjömansskolan på Facebook eller vad? Jag vet inte, har sett det på deras Facebook står det. Det måste vara Facebook på Sjömansskolan. Lukas har ju varit det länge så. Du hade ju ändå någon inne. Nu är jag tillbaka. Nu är jag tillbaka. Välkommen tillbaka. Nu ska vi se. Japp, ska jag. Så. Ja, men det är bra, det är bra. Nu ska jag bara tänka lite. Isak, får man komma in på din värld och bygga på min galaxy? Ja. Är den öppen eller? Det ska det vara. Det ska det vara. Det kommer ganska långt på den. Ja. Kolla så att den är upp. Den var öppen för mig förut. Sorry. Oskar skriver, jag funderar på att jobba på Silja Symphony som servitör eller kock. Ja, men det är bra. Det behövs. Time skrev, Isak, vad vill du jobba på som på en finlandsfärja?
Ja, alltså det där är lite varierande. Jag säger, man ska ju sikta högt. Det ska man ju göra. Men sen kan man ju, man måste ju inte liksom gå all in liksom på en gång. Man kan dra ut på det lite. Exakt. Man kan ju dra ut på det. Nu ska vi kopiera över den. Vi döper den till D. Du sa E. Och E-vitaminer. Dumpen skriver, vad fan händer här? Åh nej. Är det gäddfiske på gång? Jag vet inte. Jag undrar vem den här dumpen är. Kanalen skapades säkert för några minuter sedan tror jag. Gick med 27 januari 2023. Hur kan det vara? Lukas? Jag tycker Dumpen är väldigt bra. Dock så tycker jag namnet på Dumpen kanske är lite såhär, jaha, Dumpen. Det borde vara något mer coolare. Okej, vi åker lite vidare och utforskar vad som finns på den här världen. Ja, vi har en Cinderella-båt där borta, vi har en typ konstig Rosella med en fucking pelikanib. Vi har en Gabriella här som bara står, vi har en så jävla vacker båt som... En kommentar här. Vadå? Dimmixtime skrev, får man joina, kan man köra med Windows 10 Edition och köra med er? Jag vet inte, jag är inte så Ja, teknisk. det är Bedrock tror Det är Bedrock. Ja, här har vi Viking Lines nya båt. Ja, det har jag också en. Senast jag hade en livestream, Viking Line är fan kommit med en ny båt. Som jag tror alla typ vet om. Den heter Glory, den är 22222222 meter lång. jag ska gå nu. Okej. Maxfarten är 22 meter. Timmerstein skrev Glory inte min favorit. Ja, alltså så här va, Glory är ju Vi ses bättre än imorgon. Grace. Ja, hej då Ludvig. Ja, hej då Ludvig. Glory är ju bättre än Grace. Det kan ju alla hålla med om. Eller, Ja. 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 Det är ju yttrandefrihet i det landet. Ja, men Där här är är lilla. fint inredd. Det här är Glory, det är jag och Axel som har liksom, vi har tagit hand om det här. Tim Exile skriver, men Grace är bättre än Glory. Nah, inte om du frågar mig. Glory är mycket bättre än Grace. Jag gillar Gloria. Glory är mycket fin. Fast den är bättre. Vad är för mer sky på den här världen? Här har vi Solsund. Skylten är inte ens i mitten, Axel. Vilken skylt? Nej men det var ju för att jag förlängde den tror jag. Eller breddade den. Skitsamma. Jag är i Solsund. Det här är Kalmars skolfartyg. Kalmar. Och här har vi den. Pofors. Försökte göra så gott jag bara kunde. Oskar skriver, har ni någon Siljabåt? Nej, det har vi inte tyvärr för tillfället. Här har vi Kia-båten, sjövägen. Ja, Lukas skriver också, Tim, jag fattar om jag gillar Glory mer, men det är ju ingenting som jag behöver läsa ut för Lukas. Nej, för du skriver till honom. Finns det mer? Just det, när man kommer in på världen första gången så kommer man spana här. Yes. Här har vi en FRB. Fast Dumpen Rescue skriver, jag Boat. gillar Glory Hole. Glory Hole. Nej, men vad är det här? Ja, här har vi Stenier Monica Bad Edition. Här har vi Stenier Monica Better Edition. Undrar om William kommer.
Ja, så här va. För er som inte går på sjömansskolan eller går sjöfart och tänker så här, oh shit, jag vill söka till sjöfartsprogrammet. Då kommer du att göra praktik. 60 dagar totalt. Och det är oftast 2 gånger som du åker ut. Det vill säga att du delar upp praktiken, att du kör 30 dagar och sen kör du ytterligare 30 dagar. Och jag körde mina första 30 dagar nu i januari och det var ombord på Stena Lines, Stena Ermonica, som går mellan Göteborg och Kiel. Och det är faktiskt en väldigt fin båt, väldigt lång Dumt, jag är. skrev 30 dagar på höst och vårterminen. Jo, den Ingen här. som är sur på det. Jo. Den här båten var väldigt fin va? Lukas lämnade. Jo. Båten, det är för att försöka få ett perspektiv på hur Stena Germanica gick va, så kan man ju jämföra den med ungefär en Helsingforsbåt. Det vill säga att den kommer in vid 9-tiden på morgonen och så går den vid cirka 6-tiden på eftermiddagen. Den ligger alltså inne i hamn hela dagen. Så det är en resa mellan Göteborg och Kiel, tar 14 timmar med den där båten och sen så är det som sagt en hel dag i land. Fast den är inte så passageraranpassad, det är bara ett däck som är till för passagerarna och det är däck nummer 7. Har en kafé-restaurang, har ett café, en à la carte, en buffé och en bar med en liten dansbana. Och en liten taxfree då. Det var allt annat då. Allt annat är bildäck och hytter. Kan försöka åka så ni kan få ett perspektiv. Vi ska inte demonstrera på den första versionen, vi ska demonstrera på Dumpen skrev, fick du söka praktik själv? den. Nej, ja, vi fick söka via SUI heter det. SUI. Okej, men nu ska ni försöka få ett perspektiv här va. Hela den här linjen. Alltså det här med fönster här nere. Här där vi har lite goa utedäck och så vidare. Den här delen liksom. Hela det här. Det var passagerarutrymmet. Och det vill säga här alltså var liksom taxfree, kafeterian, bufférestaurangen, bar med dansbana. Det var liksom, det var här. Och sen om vi gick upp här liksom, ja då hade vi hytter hela vägen upp hit. Förutom här va, för här kommer mässen och det, personalens avdelning så att säga. Och sen under det här, alltså under däck 7 och hela vägen ner till däck 1, då var det bildäck. Så det var jävligt mycket att lasta. Totalt 4000 lastmeter den här båten har, det är fan inte dåligt. Dumpen har skrivit till grej. Ja, vadå? Fick ni söka via Ronaldo SU? Ja, vi fick söka via Sui. Och som sagt, hela här var i bildäck. Dumpen skrev, är inte det världens största färja? SUI. Germanica tror jag menar. Ermonika? Nej, det är ju inte det, men det är en av världens, alltså det är inte världens största, men den ligger ju på, för Vilken fan. är det? Alltså, är det inte du såhär Color Magic och dem? Jo, men ligger inte Ermonika på topp 10-listan? Jag vet att hon gjorde det ett tag. Finns det ingen sån lista? Ja, låt faktamannen googla så ska ni få svar snart. Axel inom parentes faktamannen. Jag märker att det är ganska dött va, när det inte är någon musik. Ska jag sätta igång Fast musik? om man har musik då blir det fan copyrights. Så man tar så Nej, men det liven ner. finns ju musik som inte är det. Ja men kör Axel, kör den där klassiska spellistan. Kör lite Fröken Snusk och det där. Men det är ju copyright.
Man kan köra så här, vad heter det? Non-copyright sound som jag hade igång förut i typ 2 sekunder. Vilken Sån här kan man ha på. Inte för att det är bra, men... Du ska typewriter keyboard, okej. Jag hittar ingen ny klipp. Då måste man säga det. Typ så här Valeniusbåtar som kommer. Där. Vi har musik. Ja, du vill inte ha det, okej. Okay. Nej, men jag tänkte att du stör lite på det här. Color Magic är världens största kryssningsfärja. Jag tror den där dumpen är Lukas, eller typ Ludvig. Ja, kanske. Det är Lukas. Hur lång är Germanica? Fan, är den 240 meter? Ja, för Color Magic är 223. Fast klassas verkligen Germanica som en kryssningsfärja? Nej, jag tror inte det. Eller? Jag vet inte fan. Ja, så du får vara beredd här. Nu trillar in kommentar sen. Till Max Time skrev, om jag fick joina, vad heter du, Isak, på spelet? Heter det Cruise, eller Cruise, Isak? Här har ni. Och Swebus Gaming ska tjena. Tja. Cruise Isak 05. Och Breno och Gamer skrev EA Sport, it's the game. Swebus Gaming skrev Rosella, börjar närma sig engelska kanalen. Jag tror hon har passerat redan. För när jag kollade AES vart avstängd, eller vart frånkopplade 9 timmar eller något. Då var hon en liten bit utanför. Nej, hon har inte passerat där, men hon är på väg. Team X Time la till dig som vän, ska jag. Fast kan jag verkligen svara på det från PlayStationet? Det kan jag inte. Jag vet inte. Du får lägga till Axel. PlayStationet? Ja. Jag börjar få svårt att fatta vem den här dumpen är. Ja, men det är typ Lukas eller något. Dum. För det var ju så fort jag sa de där jag... jävla bilbåtarna som bara tar bilar, men jag är inte, jag menar passagerarfärja. Jag tycker som mörka sidan av Peter Griffin. Till mig ska, vad heter han då? Jag kan kolla, vad heter jag? Sproks med små bokstäver. Jag kan ju skriva det istället, det blir väl enklast. Så. Och så blev den orange. Jag hade bara för att skriva mitt egna namn, kan. Jag vet inte. Syns den? Ja,
tror det ska vara det i alla fall. Så nu ska jag något annat till, jag ska kolla. Vart ser man om man har lagt till? Nej, fråga inte mig. Jag är ju inte så jävla teknisk. Men jag har inte lagt in någon på jättelänge. Jag går väl typ på vänner, vänförfrågningar. Borde väl finnas en kategori som heter... Jag har inte fått. Jag har inte fått. Men jag kan lägga till honom istället. Jag lägger till dig. Index. Kommer inte upp nu. Jag får inte upp. Är Cinderella längre än Gabriella? Ja, det är hon väl. Cinderella är väl 191 Slinder, meter. Så, men när jag söker på det så får jag inte upp. Den där får upp någon rosa blob. Isak, vet vem Emil i första året är? Emil i första vad? Året. Året? Nej. Och sen, vart hittar du din mod utanför Julia 2 efter en grindig för match, eller? Va? Jag har Tele 2. Då klagar hon på mig. Tele 2? Jag har Tele 2. Vad är det med Tele 2? Vart hittar du din mod utanför Tele 2 efter en grindig för match, eller? Grindig för match, jag fattar ingenting. Vem är det här? Antingen är det Lukas som försöker... Jag tror inte det är Lukas. Vänta Axel, nu måste du tänka så här. Jag sa ju liksom så här. Nu blir det utredning. Vem fan skulle kunna tänka sig göra typ en sån här klassisk så här, liksom så här, jag säger, jag hoppas inte det där händer nu. Och så kommer in en så här, några minuter senare så kommer en kanal som heter just så. Mm. Jag har en teori. Ica Jerry. Ja. Okej. Swimbus Gamers, bygger du i skala 1 till 1 i spelet eller bygger du på känn? Jag bygger 1-1. Man gör en grund och sen skrapar man bort lite med kniven. Jag hittar inte dig i Timex Time. Kommer inte upp. Chatten, vilka är chatten? Åh, det är så cringe att säga chatten. Ni som tittar, vilken är er favoritbåt? Kommentera, det ska gärna vara roligt att veta nu. Alla båtar har typ blivit sålda. Det är konstigt, jag får inte Finlands båt alltså. Snackar vi Viking Line, Tallink, Silja, Eckerö och sånt där. Trams. Galaxy. Ja, den räknas väl. Den finns väl typ kvar.
Vadå Galaxy? Är din Galaxy också? Ja, men han skrev Galaxy bara. Ja. Oh. Jättekonstigt. Det måste vara Gabriella nu då, men förut var det Galaxy. Det är ju inte Lukas. Kan det vara Edwin? Liams transportstjärna, Polfors. Undrar vem det är. Det är såklart det är Polfors. Men det måste väl vara... Ja, det är Liam. Ja. Det är SL-kungen. SL-kungertjänst. Men det är ju skönt. Jag borde ju få upp någonting, känner jag. Jag är inte offline. Vadå, frågan om du är offline? Jag är vän med Sprox, men offline ska jag. Jag är online, tror jag. Eller du. Oskar skrev Silja Symphony så där tjejerna är mina favoritbåtar, men Symphony, eller med mest Symphony får mig svenskflaggad. Jo, de är fina. De har en egen så här, klasskategori för sig, tycker jag. Med den promenaden. Blir det billigare om man åker svensk flagg eller en finsk flagg? Det är väl tvärtom, eller? Jag vet inte, jag tror inte det är någon större prisskillnad. Nej. Det beror på vad man gör för matematiska uträkningar. Ja. Axel, vilken är din favoritbåt? Just nu är det Cinderella. Dumpen skrev, vad tycker du om Alfred, Isak? Alfred? Mm. Det här är ju någon som går på din skola. Ja, det måste det vara. Det är ju inte Lukas. Fan, kan det vara då? Det vet jag inte. Kan det vara Adepel? Du vet Axel, Adepel. Mm. Alfred. Alfred, han är naken katt. Nej, men han är trevlig. Han är rolig, han är bra på att spela gitarr. Han är riktig Andrew Tate, svensk. Tänk dig en svensk Andrew Tate, det är våran Alfred på skolan. Alltså nu snackar vi inte personligheten och sådär, utan hans frisyr och sånt där, liksom. Det är tänkt en svensk Andrew Tate. Det tycker jag. Nej, men han är trevlig, han är nice. Dumpen skrev, han har mer hårsår än vad jag har i IQ. Oh, jag skrev Alfred en bottom G. Alltså. Alfred är våra hjärtan. Ja,
Faktiskt, jag tänkte på det. Varför har man inte länkat den här liven i Discorden? Ja, det vet jag inte. Nej, för då kommer Axel, det är säkert vad, då kommer de komma in och så kommer de klaga. Jag tänker inte säga vem det är, men det är den här personen, du vet, som kommenterar när man har besökt en fartygsbrygg och bara jag kan inte säga det på engelska nu, för då kommer vi typ folk lista ut vem det är. Du vet han. Jag vet vem det är. Då kommer han säkert komma in och tycka till sina åsikter och bara oh my god. Typ så här, du har satt där med. Det där är en riktigt jävla kugglig människa, tycker jag. Han är riktigt, jag tror det är en han. Jag är inte helt säker, men jag tror det är en hane. Jag vet vem du. Ja, bra. Jag tror det är en hane. Ska jag komma in på världen nu? Ja. I volymen var musiken bra då? Jag vet inte fan. Dumpen skrev, var du på Gabriel över dagen eller var det kryssning? Över dagen. Jag var på besök. Vi snackade lite. Vi snackade med goa gubbar. Dumpen skrev mycket bra. Jag snackade med goa gubbar där och hur det var ombord och hur det var med praktik och sånt där, ja. Jag ska snart på praktik. Nu är Slimdex inne här. Vem är det? Slimdex var han som ville komma in. Jag besöker. Får han vara in eller? Jo, men du ja. Får vara. Han är besöker. Men det är väl lugnt, vart är han alltså? Han spanas väl där alla andra Nej, jag vet inte varför han spanas på den. ISPS. Där är. Jag måste fixa det. SPS! Nu ska vi kolla. Innan försvinner. Nej, skit. Dumpaska musiken är mycket öronvänlig. Det är bra. Svebos gamerska symfoni är fin tycker jag. Bor långt från huvudstaden så åker inte ofta. Men har varit på fåfängen och tagit lite bilder och var även vid Stora Bält i sommar och så tog bilder på fartyg. Nice. Dumpen, går du på sjömansskolan? Dumpen, går du på sjömansskolan? Vad fan? Vad fan var det? Dumpen, går du på sjömansskolan? Här är han, här är han. Jag måste hälsa. Igen med dig. Stanna. Jag jagar han. Ska jag fylla i däck eller? Ja, det kan du få göra. Jag måste hälsa på han. God dag. Tja. Nej, skrev ju Dumpen. Men vad fan? Jag är så arga gubbar, men jag vet inte hur man ska ta det då. Fan, båten känns väldigt bred. Ja, Cinderella var ganska bred. Det är den faktiskt. Fören känns fel. Har du gjort det så är jag efter ett mått och det då? Jo, när jag var lite kluven om hur jag skulle göra med fänden, om den skulle räknas med eller inte. Liam skrev Cinderella. Cinderella. Det känns lite fat. Ja, det blir nog bättre så tror jag. Ja, jag tror den är lite fet. Men hur bred har du gjort den? Vi räknar. Det är för jävla lågt. Byte. Ja, det blir bättre. Nu har det någon så jävla marine diesel. What the fuck, den är 20. Fan, kan det bli 28? Det kan inte vara, det måste vara 29. Men hur bra är det? Hon är med 28. Ja, hon är 29 i verklighet då. Ja. Ja, det kanske hon är. Ja, 29. Ja. Alltså, fuck!
Det känns allmänt för bred. Ja. Eller gör den det? Det kanske bara ser ut som så nu inte har fått brygga och det är på plats. Fören känns så liten. Fast den är ju liten. Fast om du jämför med din typ Rosella och Gabriella så tycker jag det ser ut att vara ganska bra. Mot. Eller? Ja. Swebroscape ser inte så bred ut. Men jag tror det är mer såhär, vad säger man? Det känns fast i och för sig, som sagt, jag har inte fått höjd på den. Nej. Du ska ha bryggen på och sen har du en helt stor glasdelen och sen sådana saker. Ja. Yeah. Bra du. Ni som tittar på liven, har ni åkt Cinderella? Isak, har du tillfället i akt att bygga Cinderella nu ifall jag har praktik? Ja, precis. Så kan du få inredningsbilen. Ja, för det behöver jag på Cinderella. Ja, jag känner det. Du har ju aldrig åkt båten. Fixa lite bryggbilder också så jag kan inreda bryggan. Ja. Jag har faktiskt varit i maskin på Cinderella. Mm. Fan vad det är 2017. Jag skrev sannoliken och Liam Frid skrev japp. Okej, nu kör vi en liten quiz här. Den som kommenterar först. Axel, du får inte kommentera först. Vilken linje gick Cinderella på? Eller vad var den byggd för? När den kom liksom till Viking Line 89. Vilken linje var den skulle gå? Eller gick? Vilken linje gick den? Var det liksom så här Stockholm, Åbo, Mariahamn? Eller var det något annat? Både Liam och den här dumpen skriver en kommentar. Ska jag läsa upp den? Ja, vem skrev först? Liam. Ja, då får han vi skrev byggmaskin så. Ja. Nej, det är och inte rätt skrev, svar. Går du däck eller maskin? Går det, alltså det var inte liksom det. Jaha. Men nu har folk skrivit här. Liam Fri skrev Stockholm Helsingfors. Tim Extern skrev Helsingfors tror jag. Och dumpen skrev Helsingfors Tallinn. Ja, också vem kommenterar först av dem och vem har rätt? Liam Frid skrev, eller Liam Frid skrev Stockholm Helsingfors först. Mm. Det är ju rätt. Och vad vinner han då? Vad vinner han? Han vinner en signerad Fyllnads Cruise Isak 053-tröja. Slide in i mitt DM på Instagram så skickar jag den på posten. Nej. Nej, men det kommer folk göra. Men gud, ska jag starta... Ska du starta merch? Ja, exakt. Ska jag starta så här merch? Ska jag starta en liten sida med Finnas Cruise Isaks-sak? Varför känns båten för lång? För att det är Cinderella. Nej, men det är för att den kanske inte överkopierar den. Ja. Jag vet inte, kanske. Vi bygger ju så att... hon är 191, det är väl själva den här 191 block lång. Yep. Så det ska inte se för långt ut. Men det blir ju sen när man har kopierat över, det ser bättre ut. Axel, skrev folk nu att de vill ha en jäkla tröja eller något? Nej, ingen har skrivit det. Bra. Dumpen skrev nu, har åkt hon... har hon åkt till Tallinn Helsingfors? Jag har för mig att hon har gjort det. Ja, det har hon. Gjorde inte hon det när hon var... Men hon, jag tror hon har gjort en specialkryssning. Jag vet inte om jag är helt ute och cyklar nu, men jag har för mig att de la till typ så här, utanför Tallinn när det var fan nu var för att Cecilia tax-free. Men hon köpte Helsingfors? Nej, men de gick ju över till typ Tallinn, har jag för mig. Det är kanske helt ute och cyklar. Och så typ fick de inte plats i hamnen, så la de sig utanför för att sälja tax-free. Alltså vid piran eller till ankar? Ja, det vet jag fan om de la sig vid ankar utanför eller om de la sig vid piran, det vet jag inte. Nej, jag ska låta det vara osagt. Thank you.
så här konstig musiken. Fast jag vet vad man kan. Det blir bättre tror jag. Inte för att det hörs. Det blir säkert jättebra. Dum skrev, jag tycker Amorella var lite småtråkig. Unpopular opinion. Det är... Ja. Nej, men vi har yttrandefrihet här i Sverige. Jag får tycka vad du vill. Nu ska jag också säga en unpopular opinion här. Jag tyckte Amorella var roligare på Helsingfors än vad när jag åkte symfoni. Två dagar. Ja, men det där är inte... Det där är liksom... Det där är facts. Vem började bygga Rosell? Jag tror det var Isak. Jag. Ingen annan som bygger på den här världen. Jag och Ludvig påbörjade en Galaxy. Och sen när jag var med och byggt lite smått. Dock åkte jag under corona. Skrev dump. Åkte vad under corona? Amorella tror jag. Ja, det är bättre än ingenting alls. Eller? Det gjorde jag också. Första gången jag åkte Amorella var bara väl munskyddskrav tror jag. Det var 2021 va? Men var det första gången? Ja, jag vet inte. Jo, det var det. Det var för fan... Jo, det var garanterat. Du ska vi han åka henne i alla fall. Ja, exakt. Du ska vara, det ska vara lycklig över. Lycklig över. Som att säga, ah, shit, jag inte åka Amorella. Du har misslyckat med ditt liv. Alltså, ditt liv är misslyckat. Lia, ska du få ta och sätta upp en greger på bryggan så. Ja, det får jag ta och göra. Dumpa skrev, jag hann åka Rosella också. Ja, det är också båt. Ja, också, vad tyckte du om Rosella? Ja, det var bra. Men det gungade lite. Det är lite för mycket. Inte som att jag kände av någonting speciellt. Men det gungade ganska mycket sista gången jag åkte. Nu vill jag höra chatten här. Nej, men vad tycker vi om, vad tycker ni om Grace? Jag har i och för sig redan sagt min åsikt om Grace, men jag vill höra vad alla andra tycker. Dumpen skriver, har ni åkt Baltic Princess än på Kapellskär? Nope. Och jag ser det, ingen anledning att åka den där heller. Jag redan känns åkt. Som en liksom tråkig linje att åka om du är från Sverige och åker. Jag har åkt Baltic Princess. Han ska aldrig åkt Grace, skrev Dumpen. Då kan jag säga så här, du har inte missat något om vi säger så, för Grace är jättetråkig. Och Liam skrev, Grace är bra men inte bäst. Ja, den har bra spa tycker många. Jag tycker Glory Spa är ganska fint. Glory Spa är mycket bättre. Inte för att jag var där, men... Bäst spa hade Birka. Hur många här har åkt Birka då? Alltså Birka, Stockholm, Birka Paradise, alltså den där båten Birka. Birka Krauses. Birka Krauses, hur många har åkt Birka Krauses? För den båten, den saknar. Får inte öppna dörrar på Glory. Nej, du besökare. Jag kan gå runt med honom på Glory. Ja, men han får inte råka TP till något ställe, du vet.
Nej, just därför jag tänker att jag ska öppna dörren åt honom. Jag kommer. Ja, Axel, ja, Axel är din vakt. Axel, om man gör något dumt så bara... Man kan inte göra något om besöker. Om man gör något dumt, till exempel råkar trycka på en knapp eller någonting, så då är det liksom ryckt ifrån. Liksom. Vad vill du öppna för då? Roar. De här är ju tomma. Vi är... Vadå besöker? Det är som är in... vad är det? Vadå vet vi? Vi har ju... Vi har, vi har renoverat alla invalidit på däck 2. Ja, väl här tror jag. Du... Eller går jag fel, men det gör jag säkert. Det här är ju värsta korridor, eller labyrinten sen. Jag tror jag går rätt. Ja, här är inrätt, tror jag. En del i alla fall. Jättetrångt. Det går inte att komma hit. Vi kan kolla en av sviterna. Och sen här borta har vi en annan. Jag tror att det här, vad fan heter den? The Cliffs. Den som är på andra sidan. Lite gråaktig. Mm. Ja, den andra hette Sunset, tror jag, den röda vi var inne i. Ja, den har jag åkt i. Sen är det väl ett upp för att hitta rest. Nej, det är inte alls det. Skoj. Skitsam. Jag sett, vi kan gå någon annanstans, där är inte klart. Ja, här har vi konferens. Där kan man gå. Han får komma på bryggbesökare nu, Isak, om det är nöjt. Ja. Här kan man gå. Just det, jag måste kolla kommentar. Dumpa skrev, är inte du med på Alexander Williamsons video? Jo, det. Och sen skrev Liam, vilka hade bäst bildäck? Åkte den en gång. Oskar skrev sen också, har inte åkt race sedan 2013. Den skrev lönesänkning på modden. Herregud. Men vem är Dumpen? Jag vet inte. Jag tror det är Lukas. Klagar, jag kommer, ja, det där är Lukas tills jag får reda på vem där. Kan inte göra allt samtidigt. Jag har en rundvisning på en båt medan jag läser kommentarer som inte. Fan. Vi kan gå någon annanstans, vet inte. Vad har vi gjort på Glory? Inte så jättemycket, tror jag inte. Konferensrum. Kan gå upp. Vad är det bästa med mitt? Jag tror vi är klara nu. Det är inte så mycket mer som vi gjort. Vi hade bara gjort ytterdelarna av det. Och konferensen, tror jag. Ja. Jag tror inte det finns så mycket mer att se annars. Du bara flyger runt och titta på det du vill. Ta lite kritik, ja, det var precis det jag gjorde. Eller? Men det är Lukas, tror jag. Jag tror inte det, Lukas. Men vem annars skulle det vara? Jag vet inte. Inte fan skriver Lukas sådär. Nej, för sig, Lukas är för dum för att skriva sådär. Det vet jag inte om han Nej, Lukas är bra. Ja. Nej, nej.
Dumbass, skulle Luka skriva grindiff? Ja, han hatar ju att vi håller på med fotboll och sånt. Jag är sur på att det är någon annan från din Discord. Fast vem då? Jag vet inte. Det känns som att det är 100% någon som går på din, eller som går på sjömansskolan. Alltså jag tror det är ADPL. Jag tror det också. Eller så är det såhär någon skum elev i ettan. Ja, men vilka mer i ettan är med i din Discord? Jag vet inte fan. Fast i och för sig, det är så kanske någon i klass som har gjort ett trollkonto. Ja. Det är lite busigt där. Vem var inne i chatten förut som inte är det längre? Det är väl Lukas. Theodor. Theo så. Fast Theo är ju på Djurgården. Så jag fattar jo, inte varför han skulle... Jo, just det, för jag tyckte det skulle vara konstigt. Varför skulle han skriva inte. Green Diff? I don't know. Ja, exakt. Men, ja. Skriv vem du är, jag orkar inte. Vi tar en klunk cola zero på det. Jag ska åka och hämta och dricka. Jag ligger klart går. Fast det var ganska chill ändå, bara sitta och... Vart då? Men chill och bara babbla så här. Ja, alltså vi försöker få igång ett skönt snack. Inte för att det händer så mycket. Lia skrev, blir det solpropeller till bogen sen? Jaha, du tänker så. Ja, ah, nu är klockan. Skrev, jag är med, nu stora bokstäver här. S-O-G, sen är det små. Jag har ingen identitet. Va? Det är jättekonstigt. S-O-G? Varför blir det alltid så här drama om att det är människor som inte vet vilka de är som skriver? Ja, alltså i varenda livestream har alltid kommit in en joker. Och sen så typ så här efter livestreamen så typ på något mirakulöst sätt så blir vi FBI-agenter och listar ut vem det är. Och sen så typ dör det. Eller så lyssnar man på Ludvig som redan har listat ut. Ja, Ludvig är fan bäst på list. Alltså Ludvig skulle kunna lösa så här Palmemordet. Ska inte ljuga. Lian skrev Jonas som vill vara anonym. Ja, det låter lite troligt. Men Liam, du är väl på landet? Sogen. Solpropeller. Ja, men på tal om... Ja, men jag fattar vad de menar. Sogen, ja. Ja. Alltså, jag fattar vad de menar med solpropeller. Men det gör inte jag. Ja, jag tror jag fattar vad de menar. Ja, som sagt, det var ju för sig 10 minuter sedan. Jag skrev, nej, inte landstället idag. Ja, oh, fan. Nej, men jag tror så här var att vi... Förra dygnet så var det en väldigt speciell dag. Och det kan man koppla till de där solpropellerna om jag ska vara den som är den. För det var nämligen förintelsens minnesdag för er som inte visste det. Du skrev svenska marinsoldat, tror jag. Är det Anton? Det kan fan inte vara Anton. Jag vet inte. Eller vänta, jag måste gå in och kolla hur de där kommer. Du har babblat om så mycket människor från din skola så jag har blandat ihop. Jag måste gå in och kolla hur de där. Nej, det där kan fan inte vara Anton. Du beskriver rip my bros. Och Liam ska jag tror glömde bort att det var den dagen igår. I down bad, Liam, down bad på dig du. Det stod ju på tavlan i skolan. Torsten hade ju gjort ett jättefint litet collage med massa fina, vad ska man säga, typ så här partyljus. Och så stod det, kom ihåg att det är förintelsens minnesdag på fredag. Satt upp hela veckan. Det är bra, det är en dag vi ska minnas. Liam ska vi, jo, men jag slant lite. Ja, men det är sånt som händer. Det är inte så farligt, det kommer fler dagar. Ax, ska han kopiera över? Jag tror. Eller ska man dra de här uppe också, kan jag?
Nej, men jag vet inte. Nej, det behövs inte. Alltså, det kan dra dem sen, tror jag. Tror det. Det vill utforma. Vi måste utforma här bak. Men... den där biten går att köra. Jag ska parta ljus. Och sen en skrattande gubbe. Mm. Varför gör 64? Det blir mycket lättare, Axel. 69. Det blir inte bra om man gör 69. Nej, men jag tror att det blir rätt bra mått på den här. Jo, men visst fan blir det här bra. Jo, det blir bra. Men är den 191 block lång? Jo. Jag tror det blir bra. Nu har jag inte någon mer skrivit, vad jag kan se. Nu blev det dött. Ja, fan, det är läggdags. Olvompa tog sig ut för jättelänge sedan. Länge sedan. Det är därför alla drog. De bara, shit, borde bomba, tog slut. Missa borde bomb. Dumpen ska min farsa bekant med Alfred, tror jag ska stå. Okej. Inte för att jag vet vem Alfred är. Det är vår mattelärare. Mattelärare. Hans farsa är bekant. William skrev massa med Z-an. Asså, snark. Jansson Alfreud. Okej. Jag vet fan. Va? Alfslöjd. Nu har de på att skicka massor med olika namn. Nu håller jag på att utreda det. Dumpen skrev Alfreud och Liam skrev Alfslöjd. Och Dumpen skrev Alf. Jävlar. 141 kommentarer. 7 in. Han är online och spelar Minecraft. Jag tror bara inte han ville vara kvar i partiet eftersom den mutat honom. Oh. Dumpen skrev, vilken båt hatar ni mest? Grace. Jo. Jag vet inte. Jag vet inte om jag har en hatbåt. Dumpen skrev Isabel. Säger jag, tror jag föredrar Isabel för Grace ändå. Silja skrev, tänk på att ni räknar bort Polfors här. Polfors var i hjärtan. Och Dumpen skrev, fattigaste på fritten jag har sett någonsin käkat. På Isabel då, Isabel. Japp.
värt inte. Nej, jag värt inte. Ja. Isabella åkte jag fredag den 13 2019. Aldrig igen. Jaså. Liam skrev oturspommes. Ja, men det där är inte så roligt. Skriv blöta pommes. Fuktiga, ja. Skrev Leon. Det lät ju smarrigt. Svettiga pommes, skrev Dump. Undrar vem det kan vara. Relativt god frulle dock. Det var den 27 vi påbörjade den här. Det är jag. Du har ju byggt lite. Det var den 27. Kanske den 28 nu, va? Ja. Ska förlänga för en axel. Förläng. Eller dra ut på den. Mm. Ser ni på bilder att det är lite fel. Vi drar en liten fråga. Vilket fotbollslag är det ni hatar mest? Du skriver Glorious Pizza bra. Ja, det är riktigt bra. Ja, vad säger du också? Nej, det vet jag inte. Jag har inte provat. Det har du väl visst? Pizza, nej. Har du inte provat pizzan? Nej. Pizzan. Åh, oh, fan. Jävligt vad var bra. Vad var fråga du ställde, Isak? Vilket fotbollslag är det ni hatar mest? Ja, Dumpen skrev Diff. Ja, bra där. Ja, Diff är bra. Fuck you, God. Wow. Men tillbaks till den här pizzan. Mm. Liksom,
alltså du är på en båt. Det är fan få förunnat att du kan få en nybakad, alltså nygräddad pizza som en har, alltså som en person har gjort från grunden på en finlandsbåt för ett pris av, vad är det, typ så här 150 euro. Nej, 150 euro, 150 kronor. 150 euro för ja, pizza. Ja, det var dyr pizza. Nej, men alltså, det är väldigt prisvärt för det, alltså. Ja. Om man tänker så här. Det är... Margarita, den kostar väl 100 kronor. Ja, 10 euro. Exakt. Ja, 10 euro. Alltså, för det är väldigt prisvärt för det du får, tycker jag. Liam skrev, nu gör de pizzorna på Amorella. Ja, de kommer säkert driva ut hela tax från er som, till en pizzeria som på Mariella. Nej, men jävlar, det blir nog en väldigt stor pizzeria, tror jag. Ja, men det är inte så farligt. Det är ju för sig väldigt många italienare som åker. Nej, det är många finnar som kommer åka med den där. Glorious frulle god. Ja. Det tycker jag. Liam skriver att Morella har ju Taste of Italy. Undrar om de kommer ha det kvar. Ja, det är ju faktiskt lite ironiskt. Tror du att de kommer ha kvar eller tror de tagit bort? De har nog tagit bort. Ja, det skulle vara lite så här, smått roligt om de hade kvar. Taste of Finland borde de ha. Finland. Nej, nästa kommer bli Taste of India. Och ni fattar vad jag menar med det. Tyvärr så är det då det. Undrar om det där är slutet för den här färjan. Alltså Italien, eller? Ja. Jag tror inte, vad heter det? Korske kommer göra så med den på uttag. Nej, det har jag heller. De kör väl slut på alla båtar, alltså de... De kör slut på båten innan de antingen skrotar, jag tror inte de säljer sina fartyg. De kör typ slut på dem innan då, och sen skrotar de dem, tror jag. Ja. Liv skriver, Amorella split kvalitet. Exakt, jugoslavisk kvalitet. Sånt där skämtar man inte bort. Dumpen skriver, hur skulle eran drömbåt vara? Till exempel utse Rosella, insida Gabriella. Personalromantika. Jaha, och jävlar, den där är svår. Alltså... Okej, okay, det var en jävligt rolig fråga. Det är nästan så att man vill bygga en sån båt. Nej, men tänk så här. Det ska vara den där klassiska Viking Line 80-tal, nej typ såhär 90, sent 80-tals kaféet. Att kaféet ligger i fören. Det finns en dansban, alltså som på Cinderella, som Amorella hade. Ett stort kafé i fören. Isak. Ja. Ta Glory och kör Amorella in ren. Ja, det var liksom det jag tänkte, det ska. Och så ska vi ha, och så blandar man in market på det. Ja. Och så kör man typ Athena. Och så kör man typ så här Birka spa. Birka. Ja. Och så kör man Amorella besättning. Det bästa, den bästa. Exakt, det är Amorella så jäkla informations människa, tant. Hur ska jag säga vad Liam skrev då? Vadå? Utsida Birjareal, insida Glory, besättning vettig tusan. Polfors då? Polfors besättning. Ja, Polfors med Johan och Ulrika i spetsen. Och så Liam, och så ska det vara knegare. Knegare. Får inte glömma bort knegaren. Han är med. Du är ingen riktig knegare. Om man börjar på Sjömansskolan Stockholm så kommer man få vara med om kneg. Det säger jag bara. Börja på Sjömansskolan för kneg. Åker ni ut med Polfors någonting, ska vi dumpa? Ja, det kan hända. Nej, det händer aldrig.
Ja, vi får köra med vårt skofartyg. Åh, herregud. Ja. Jag tänkte du skulle reagera så. Lyssna inte på Kalmar. Liam skrev Knegmanskolan. Jep. Nej, men jag skulle nog säga att vi har nog lite mer praktiskt än vad ni har, Isak. Vad säger du? Eller så här, ett riktigt underhåll. Ni är mer typ lektioner där ni lär er allting. Du fattar vad jag menar. Du ska väl ratta lite båt och sen ska vi Liam på sjömansskolan ratta man bara simulator. Ja, knappt den. Dumpen ska ju gammal bastuhall. Bastuhall? Jag fattar inte. Är det Oliver som har börjat bygga servern i det, vad fan det? Ja, jo. Klart. Liam skrev, simulatorn behandlas som ISPS-område, nivå 3 då. Yep. Dumpen ska bli jävligt lökigt i simulatorn. Alltså, gick Dumpen på sjömanskolan inte? Nej, jag vet inte, det känns jätte... konstigt. För Dumpen... Dumpen, vi har öppet hus. Snart. Jag kan komma. Då får du knega dig dit. Han skriver, jag vet. Det är väl lördag den 4 februari så är det öppet hus på Sjömansskolan Stockholm. Er som känner er... Ni som känner att det är så här, fan, ska det vara nice att kolla in den där skolan, ja då är ni hjärtligt välkomna på öppet hus. Nu alla kommer åka komma dit för att träffa dig. Personligen kommer jag vara där. Men gud vad runt för. Du hoppas jag, om jag inte redan varit där. Och sen skrev Liam, hoppas Bert är med på öppet hus. Ja, vi får hoppas på en riktig knegare. Ja, och det är också viktigt. Man kan ju välja praktiskt och teoretiskt. Alltså spår, inriktning. Och det här är faktiskt en väldigt... det här liksom ska ni... Jag ska göra klart en grej väldigt klar för er. Det är att om ni väljer praktiska, då kan ni inte titulera er som riktiga knegare. Det är det teoretiska. Om ni är väldigt teoretiskt och säger att ni ska sitta vid skolbänken och plugga matte, engelska och svenska, då är ni inga riktiga knegare. Ni ska vara i verkstaden och svetsa. Då är ni knegare. Det kan Liam själv instämma. Eller inte. Liam skrev nyss, gratis marknadsföring av Isak. You want your tummen upp. Ja. Felix! Isak sätt för att marknadsföra sin skola. Jag ska också marknadsföra sin skola. Nej. Vi är jättemånga i min klass måste jag säga också. Ja, Axel är det jättemånga. Vi är fyra personer i min klass. Ja, ni är ju bara där. Alla de andra är typ 7 i sin klass. Alltså sjöfarts eller sjöfarts elever. Äh,
Liam skrev teoretiker, inga riktiga knegar. Och sen skrev Dumpen: Isak, var inte du på öppet hus för senaste gång? Nej, jag har aldrig varit på öppet hus. Nu sa du att det var 4 februari. 4 februari är det öppet hus. Då är ni välkomna till Sjömansskolan Stockholm. Nej, jag skulle ha läst fel. Det var exakt så här. Varför var du inte på öppet hus? Ja, jag skulle kommit, men jag tror jag hade corona. Eller vänta, det beror på vilket öppet hus ni menar. Om det var öppet hus som var för typ exakt ett år sedan, för det är typ för den här tiden det är öppet hus. Då hade jag corona. Ja, lördag den 4 februari är det öppet hus och öppet fartyg. Det vill säga att man får komma in i skolan, kolla på våra lokaler, kolla på simulatorn, kanske testa och köra simulatorn. Och så får man även en guidad tur på Polfors, skolfartyget. Och så får man gå ner i, och då får man gå ner i verkstaden där det pågår massa kneg. Och då kan ni få en liten grundkurs hur kneget går till, för det är viktigt. För att om man kommer ner i verkstaden och man vet inte hur man knegar ordentligt, ja, då kan det faktiskt bli riktigt jobbigt sen. Dumpen skrev: nej, det var öppet hus för någon månad sen. Det var inte alls det. Eller det kanske det var, men då hade jag praktik, så då var jag inte där. Nej, jag tror inte jag var på öppet hus. Nej, jag var inte, jag var förlåt. Nej, men vi bjuder på fika och korv. Korv med bröd. Jag skrev: kneget går ut på att laja runt. Japp, det gör det. Nej, det går ut att underhålla fartyget. Vi har ju fått massa uppgifter som vi ska göra, Liam. Så är det ju. Dumpen skrev: korven var väldigt god. Ja, men det är bra. Man kan ju säga att det är lite av våra specialrätt eller allt. FC Polkorv. Vad är det? Det vet jag inte. Det kan nog bli fullare och bättre, tror jag. Jag vet inte vad det är. Johan uppskattar. Vår öppet hus är fan de bästa. Det kommer inte en människa. Var det inte någon gång det kom en axel? Och så ändrar de sig. Jag vet inte fan. Den senaste gången, eller förra gången, kom det typ 4 stycken, tror jag. Det som var den här, jag tror det var den här veckan. Han sa att vi behövde vara där för att troligtvis inte skulle komma någon. Det är så ni jobbar där, alltså. Okej, gubbar. Men det är jag ändå inte en av dem som ska vara där. Det är ambassadören som ska vara där. Och det är inte jag. Ambassadören, du får låta elevambassadör. Som en elevambassadör. Åh, herregud, vad är det för, vad är det för namn? Eller alla klasser har en egen. Vad är det för namn? Nej, varje linje har en egen ambassadör som ska representera den linjen i marknadsföring och så. Det är fan. Så du åker på möten? Nej, jag är ju inte det. Det är ju en annan klass som inte bryr sig om det. Herregud, Axel. Du vet nog vem det är. Ja, men herregud. Lian ska komma dit i lyxmärsa, sitter uppsatt i ambassad. Ja. Gött kneg. Nej, men människan skolkar från de här mötena. Ja. Idag utsåg vi någon som skulle hålla koll med, eller, ingen ville, men det var någon som skulle utses till att vara liksom kontaktbar från, eller någon som ska kunna kontaktas av elevrådet om så här, framtida grejer med studentmössebeställningar och det. Åh, herregud, Axel. Alltså, jag vill inte vara det. Vilka är det som är inne i den här chatten och får den här det dagen? Det är Liam och Dumpen. Det är ni två. För att stå att det är 6 personer in. Jag är en av dem. Jag är en av dem. Jag kollar bara med datorn. Ja. För det är ju jag
6 minus 2. Så elevledningen på skolan är korrupt. Nej, men jag visste inte ens att vi hade elevråd. Dumpen ska man plugga vidare sen efter gymnasiet. Inte direkt. Inte exakt efter gymnasiet. Låt det gå 2 år sen vidare. Jag ska åtminstone jobba upp min riktiga matrosbehörighet. Ja. Och det är väl 1 år, den, va? Den är bra. Den är bra att ha. Ja. Dels får du sjötid, men när du har gått ut grund, när du har gått ut gymnasiet, det vill säga att du går ut sjömansskolan eller sjöfart överlag, och du har inriktningen däck, så har du rätten, eller då kan du söka ut din lätt matrosbehörighet. Och på den kan du sen använda dig för när du söker till en tjänst ombord på ett fartyg, och så jobbar du, vad är det, 1 år? Alltså du, vad är det, 365, alltså ett helt års sjötid. Alltså att du har varit på sjön då ett helt år, 365 dagar, då får, då kan du söka ut matrosbehörighet. Jag tror inte det är vad man får på gymnasiet. Jag tror inte det räknas med i den sjötidsräkningen, tror jag. Jo, det gör det. Står på gör det. Det står ju på Transportstyrelsens hemsida. Ja, men är inte det bara för lättmatrosdelen? Och sen efter du har fått ut den behörighet så är det 1 år till. Så jag tror inte de här 2 månaderna är inräknade då. Eller? Asså? Jag vet inte hur det funkar. Jag tror det var något sånt. Dumpen skrev: Isak, var intressant praktik, lärorik. Ja, det. Ja, det var lärorikt. Det var mycket spännande att få komma ut på och känna och se hur det var och jobba. Nej, men det var lärorikt. Det var väldigt kul. Slippa en hel månads skola och få åka ut och vara på en båt. Det är inte dåligt. Om du frågar mig. Jag får väl se vad jag känner efter min praktik. Fakta dig efter ämning. Vi ska tydligen få en jävla massa skoluppgifter med oss. Ja, vi fick inga skoluppgifter med oss. Sen ska vi tydligen skriva in varje dag på någon sida som heter Loop med vad vi gjorde. Åh, herregud. Axel ska tydligen få med sig en massa skoluppgifter. Som vi ska få schemalagd tid till att göra. Det fick inte jag. Nej. Lian ska stena gang. Och sen skrev Dumpen: vad fick du göra om man får fråga? Ja, som sagt, det är väldigt det är varierande, men varierande, nu känns det som att det låter som en jäkla kommentator. Nej, men så här va, det var, det beroende på om du går däck eller maskin, så har du olika uppgifter. Men jag som gick, eller jag som går däck, hade ju de, ska man säga, klassiska däcksuppgifterna. De varierar lite, alltså allt från att vara med på lastning och lossning, det vill säga vara med och vinka av och vinka på massa bilar, surra fast massa trailers med spännband, måla, knacka rost, vara med på poppen och backen, det vill säga förliga och akterliga förtöjningsstationen, sitta på bryggan, sitta utkik på bryggan, stå till rors, alltså köra, gå vakt, gå brandrondor. Du fick gå brandrondor? Ja. Med en sån här liten magnetgrej. Japp. Yep. Och det var väldigt viktigt att man inte la den bredvid kortet, för då har magnetiserades kortet. Men det var fan, du det fick var... väl någon med det som visste vart alla var? Ja. Hur många var? Det var 28, tror jag. Hur många var på varje däck då? Alltså, eller? Alltså det var ju lite olika, alltså... det var liksom, det var ju mer på passagerarutrymmena än vad det var på ettan, alltså på däcket, där var det liksom, det var 2 stycken pluppar. Och sen på däck 5 tror jag det var typ så här 3. Och så på typ så här däck 3 var det typ så här
3 också. Det var jättemånga på typ så här köket och alltså på däck 7. Och där lagter och där var det ju liksom skit mycket. Men ändå, för när jag spelade in färjan så var det ju, vet du, fartygsvärdarna som gjorde det. Ja. Du vet nej, vad heter de? Säger man säkerhetsvakt? Vakterna. Ja, fast det står fartygsvärden med deras presentation. Jag vet inte, de mycket runt och gjorde det. Ja, alltså så var det ju på tipsen också. Alltså de som var vakter ombord. Mm. Alltså typ security guards, alltså såna. De var ju även typ matroser. Så de var med ibland på vissa såhär matrosuppgifter. Till exempel, de var ju med på poppen och backen på morgonen när vi skulle förtöja och lägga loss. Då var ju de med. Lian ska plus besöka min båt. Du fick göra det på din praktik också. Ja, just det, som maskinare. Exakt, om du går däck, om du går däck så kommer du få vinka bilar, knacka ross, slipa, måla, gå vakt, sitta utkik på bryggan. Ja, rätt chill. Det är en matros gör. Vad säger vi om det? Mm. Det är ett jäkligt bra, alltså vad ska man säga, det är ett jävligt bra betalt jobb. En del saker man kan tillägga om själva utbildningen också. Du får ut ganska mycket saker genom att göra det. Inte bara att du får lätt matros och matros, du får också fartygsbefäl klass 8 tror jag. Ja, där. Vilket betyder att du kan vara kapten på mindre skärgårdsbåtar. Exakt, så du är legitimerad befälhavare. Du kan köra Djurgårdsfärjan, du kan köra Vaxholmsbåtar, du kan köra... Du också tror man måste ha ganska mycket sjötid för att få göra det. Ja, men du har liksom behörighet. Ja. Och vara kapten. Fick du betalt? Nej, som gymnasieelev får man inte betalt. På högskola, när man studerar på högskola kan man få betalt. Minns du på Stena tror jag? På Stena kan man få det. På Viking får man det inte. Vad jag vet. Och Viking har 18 års gräns, så Silja med. Det kan finnas en anledning till det. Mm. Dumpen skrev intressant. Kan man söka själv också? Alltså, hur menar du med själv? Söka egen praktikplats eller? Ja, det kan man väl göra, men det är väl enklare att söka genom SU. Ja, det går att söka praktikplats själv, men när det kommer till, vad heter det, skolan, så tar de hjälp av SUI. Jag tror att de flesta rederierna använder sig av SUI och kommer inte ta folk på något annat sätt. Och vi säger Viking och det då. De tar bara genom SUI. Så jag tror jag väl det är att fartyg över en viss storlek man måste vara på under sin praktik också. Ja. Oh. Eller utminstone den här praktiken. Liam skriver, klass 8 är rätt lång behörighet, sen som access och spela sjötid då. Mm. Mm-hmm. Har du något i Discorden kan jag kolla lite fort. Då måste jag stänga musiken lite fort, men det gör inget. Vad är det med musiken? Jag tror inte det är så mycket som kommer att hända. Det har inte hänt. Jag har inte skickat ett dugg i Discorden. Det är inga nya medlemmar. Nej. Jag tror att alla som är inne är med i din Discord redan. Skulle jag tro i alla fall. Ja, förmodligen. Vi tar fivet. Liam skrev, ska jag dra nu, hörs någon annan dag? Plus knäget går på tisdag nästa gång. Japp,
tisdag Liam 9.00, då lägger vi ut från Södermälarstrand. Fast boarding är klockan, alltså egentligen är det ju klockan 8:30, men det är typ 9 vi drar igång kneget. Incheckning stänger eller boarding stänger 9:30 eller 8:30, men båten går 9:00. Om man är, eller det går att knega ombord lite efter 8:30, det är inom rimliga gränser. Mm, det låter exakt som när vi börjar också. Vi börjar typ med en halvtimmes fika innan man gör någonting annat. Ja. Och då går det att komma för sent en halvtimme också, eftersom vi inte har börjat någonting. Ja, det var ju William, han kom ju sent i tisdags. Han kom ju typ såhär 10 minuter, en kvart sent. Och så kommer, så var Bert bara, och vi bara, William bara, nu är jag här. Han bara, så kommer Bert fram och frågar, så bara, men du, det är lite sent. Det är briefing 8:30 till 9:00. Ja. Det var så här, det är, William kom typ en kvart sent tror jag nu. Och så sa då Bert, vad har du varit? Vad är det problem med tåget? Nu är det en ny snubbe som börjar skriva igen. Han skrev förut också. Men Oskar skrev, kan ni visa om man bygger Silja Symphony någon gång? Silja Symphony? Jag beror på om du vill bygga den någon gång. Ja, kanske det. Kanske. Alltså jag är trött nu. Inte för att vara den, men den, inte för den som är den. Men jag har typ tröttnat på de där båtarna. De är inte så fancy enligt mig. Visst, de är en klass för sig, men Axel, visst är de inte så coola? Jag tycker inte de är så jätteroliga. Visst att gågatan är speciell, men gå på gator kan jag göra hemma också. Exakt, lyssna på Axel. Lite opopular opinion. Jag gillar inte Symfon och Sony. De är fina, men... Ja, det, kan det kanske tycka. Är för att jag kanske har åkt dem kanske lite mycket, men... Alltså, nej, jag tröttnar på dem. Det är liksom wow. De är coola. Jag tyckte Rosella var roligare. Alltså det där är ju inte riktigt. De är ju inte riktiga finlandsbåtar enligt mig. Alltså visst, de kom ju under finlandsbåtseran. Men alltså visst, det är ju inte. Visst, det är väl en finlandsbåt. Men alltså en riktig finlandsbåt för mig, det är ju liksom så här. Svea, Vellamo, Mariella, Olympia, Amorella, Rosella. Alltså det, Cinderella. Alltså det där är det som är finlandsbåt. Mm. Det, Cinderella kanske är lite gränsfall i och med att det är en partybåt nu, men liksom. Ja, men ändå. Jag tror ni fattar. Finlandsbåt har inte varit partybåten. Ja. Jag kan väl tänka mig att det festades en del på Amorella ett tag också. Kanske. Ja. Frågan om vi ska förlänga de här fönstren. Förlänga? Ja. Men att göra dem längre. Större. Typ göra dem till fyror. Fyror. Ja, det kan man göra. För nu känns det som att det är väldigt... Nej, men jag tycker faktiskt att Rosella var roligare att åka än Symfoni. Det kanske folk tänker, fasken tycker du det? Mm. Jag är dum i huvudet. Lukas är live nu också. Se. Det händer inte så mycket mer i kommentarer. Ja, det där blev fan bättre. Isak, jag skriver upp på en skylt där borta vid spångrejen, tror jag det är. Att du äger Cinderella. Ja. Det blir bra. Det är en sån skylt, yes. Vi
Viking Cinderella ska jag skriva. Ja, gör det. Det blir bra. Viking. Viking. Bören standby. Akten standby. Poppen och backen. Lägg av allt. Viking Cinderella. Start på ombord, okej. Axel, det är väl för akten. Det är väl. Amen för akten. Kan det lägga oss? Tora. Hallå Jan Tora. Gör det på detta vis. Nu står det Viking Cinderella och sen inom parentes, eller inte för fan säger man, ja, Isak och sen Garaxel Ludvig, Viking Glory Isak, Solsunda Axel, Sjövägen Isak, Amorella Isak, Polfors Isak, Stenermanica Isak. Mycket Isak. Ja, din värld. Min värld jag bygger. Du bygger mest, så att det är väl ganska fair om det. Ja. Med 4-5 så blir det bra. Ja. Hallå, Jan Tora. Dumpen ska vara faktiskt sjömansskolan som förstahandsval. Bra. Du bara ska väl lira du FIFA eller? Ja, det brukar vi göra. Ja, det kan hända. Visst kan det ändå också. Ja. Fast då, vi får bara massa klagomål om att det skriks då. Fast vi så kommenterar. Egentligen ska man ju köra FIFA när det är så här i partiet. Det är mål! Det är mål, jag tror det eller ej, men jag är mål igen. Vi är väldigt glada när vi spelar FIFA. Vi jublar över mål som vi gör. Du beskrev, det är kul när det skriks. Ja, men man får den där känslan då. Ja. Men gud, nu drog jag den här för långt. Dumskriv, vad har ni för vänner? Vadå, vad har vi för vänner? Förlåt. Jag tror jag menar med att folk på sura när det skriks. Ja, det är antisportsmänniskor. Ena personen gillar labyrint. Andra personen klagar på allt, skriva. Ja, den andra personen. Något åt det hållet, kanske. Den, och så har vi en person som älskar massa sås. Och så har vi typ en person som bara han klagar inte på att det skriks. Vad har de två personerna som klagar? Vad fan gör de då? Titta på bowling eller? Ja, de typ fotboll alla dagar i veckan säger jag. Hockey jag är inte så insatt i. Kan dumpen vara blocks? Möjligt, men jag vet inte. Vilka lag håller ni på att skriva? AIK. Nokoping. Vilket lag håller du på? Skriv det här laget som jag, om man skriver det laget så då vet vi. Då vet vi. Skriv det laget då vet vi. Ja. Vi såg det. Skriva för lag. Ha, jag var på Peking borta. Vi torskade med 4-1. Jag vet nog vem det är. Människan håller nog på Bayern tror jag. Ja. Oh. Det är Blocksax. 100%. Tror jag i alla fall.
Här med är du anklagad som blocks. Du skriver Timex time, hur länge ska du vara live? Jag vet inte fan, ska man börja bege sig? Klockan är... Ja, men just, alla andra gånger du har sagt så sina dina lives har pågått och typ så här lika lång tid till. Ja, då har vi inte ens kommit halvvägs. Nej. Det är ganska dött, känns det som. Ja. Kanske ska vara live på dagen, kanske. Eller inte dagen, men kanske inte så sent. Om man ska hålla live. Nej. Du har skrivit, det är ju trevligt med lite fotbollssnack. Yeah. Ja. Min mobil kommer ut på avlida strax. Koppla in. Nej, det är... Vilket batteri har jag? Jag har 17%. Varför har jag inte laddat? Jo, för jag är dum i ljud. Du beskrev blocks fast med CK. Jo. Blocks. Du beskrev sprox och blocks rimmar. Yes. Ja. Det gör. Ja, då vi tackar för oss. Har ni några sista ord? Får vi se när det blir live. Ja, vi får se. Det var lite roligt. Ja, jag ska chilla ändå. Jag ska ha det. Alltså som har det bra då. Har du inte fattat? Nästa decennium. Ja, precis. Vi ses då. Ja. Tja då. Tja då.